Jag har en ung mamma multiplicerar sina barns åldrar och får siffran 105 som svar. Så jag har siffran 105 här. Och så sen så primfaktoriserar jag det här. För att jag vet att hon har multiplicerat sina barns åldrar. och Om jag plockar fram primfaktorerna så vet jag hur jag kan gå vidare sen. Så jag börjar med 105 Slutar med en femma så jag vet att en primfaktor här är 5 Och tar jag 105 Det här är kanske onödigt 105 och delar med 5 Så får jag 21 Så här då har jag 21 Och så sen 21 det är det samma som 3 Multiplicerat med 7 så 105 här. Det är detsamma som eh, 3 multiplicerat med 5 multiplicerat med 7. Sen så kan man ju tänka sig att jag har ett antal faktorer 1 här. Hur många som helst faktiskt. Sådär. Och när hon nu tar eh, och multiplicerar sina barns åldrar så ska det alltså bli 105. Så då väljer jag mina primfaktorer här. Jag kan säga alternativ 1. Det är att jag har fyra barn. Första barnet är 3 år. Andra barnet är 5 år. Och Tredje barnet är 7 år. Och Fjärde barnet är ett år. Sådär. Alternativ 2. Det är ju att hon har tre barn till exempel. Hon kan ha tre barn. Och då tar vi bort den här ettåringen så det kan vara en treåringen. Det kan vara en femåring. Det kan vara en sjuåring. Sådär. Eh, vi kan ha ett alternativ tre. Det är ju att hon har fått trillingar här på slutet. Så en, två, tre, fyra, fem, sex barn. Så vi kan få sex barn. Så har vi ett år, ett år, ett år, tre år, fem år, sju år. Vi har ett annat alternativ, alternativ fyra. Det är om vi tar och multiplicerar ihop tre och fem med varandra. Så kan hon ha två stycken barn. Till exempel. Och det ena barnet är då 3 multiplicerat med 5. Det är då 15 år. Och det andra barnet är då 7 år. Sådär. Och hon kan ha tre barn eh, genom att ha en 15-åring, en 7-åring och en 1-åring. Men eftersom att hon är ung själv så är det här ett ej troligt alternativ. Om mamman är ung. Så där. Det beror ju lite grann i och för sig på vem som säger att hon är ung. Om man har en person som själv är 100 år så tycker kanske 100-åringen att en, en kvinna som är 30-35 år själv är ung. Eh, men däremot frågar man en person som är 25 år så kanske man inte tycker att en 35-åring är så värst ung. Men det finns otroligt många kombinationer här på hur många barn man kan ha och hur gamla barnen kan vara. Man kan ju i extrema fall även föda femlingar eller sexlingar. Det är otroligt ovanligt men det skulle kunna inträffa. Så, så det är bara fantasin som sätter gränser här då för hur många barn och hur gamla de är. Utan Det enda man måste hålla koll på är att man bara använder de här primfaktorerna som är en 3, 5 och en 7 en gång. Sådär. Sen så har man ju hur många ettor som helst. Det är de man kan laborera med. Tror jag. Så, lycka till!